Hej, hej. Jag kör här på två kameror. Så vänta in mig lite. Jag ska sätta igång min Facebook-sida. Godatinget, God's Indigenous Court också. Go live. Hej, hej. Mitt namn är Ditta Retuma. Och jag sänder här från Godatinget, God's Indigenous Court, på Facebook. Och mitt urfolksnamn är Ditta av Gudalandet. Och det är på grund av att Gudalandet är ett världsimperium som jag utlyste februari 12.017, 10 000 adderade för urfolkstideräkning. Och det gjorde jag för att skapa kärleksordning istället för dödskulten som vi nu lever i. Och det var ju på tiden att utlysa det, och det finns permar med stadgar som ni kan se på loveorder.info. Och mss.lege.net, både för Världsbanken av Gudalandet och Världstinget av Gudalandet. Och även Konungariket Sverige, där vi bor här, ingår i Världsgudalandets kärleksordning. Och vi rekonstruerar den befintliga till dödskulten förvandlade ordningen här i Sverige som råder nu till kärleksordning, struktursordning. Och det är Leif den första urfolkskon, eller kung, som har tagit på sig ansvaret att skapa kärleksordningen här i Sverige. Och idag, 1 maj 12.021, 10 000 adderade för urfolkstideräkning. Så just nu pågår i Stockholm ett fantastiskt event där de allra modigaste och kunnigaste människor har samlats. Människor som står för Sverige och Sveriges folk. Och som gör allt de kan för att rensa bort det här folket plågande tortyrsystemet. Däremot så finns inte en kunskapsbas som skulle göra oss människor som försöker skapa värdiga välfärdsstrukturer. Och det är det vi jobbar med och utlyser. Men idag kommer jag läsa upp just Leif den förstes urkund. Apropå den extraordinära situationen som har uppstått nu, då 2,5 miljon människor har redan förgiftats med kriminellt felaktigt kallade covid-vacciner som är egentligen genmanipulerings-modificerings- irreversibla injektioner som genförgiftar människan. Och det finns inget medel som skulle kunna återställa människan. Och det är ett biovapen, och det har nu under senaste 3 månader spridits vilt. Men ifall inte vi nu stoppar användning av det här biovapnet,
så kommer det att nu förgifta hela Sveriges folk. Därför att det har visat sig att injektionerna som ges under begreppet covid-vacciner är helt nya genmodifieringsbiovapen som kan skapa galna ko-sjukan liknande tillstånd. Och CDC har förberett det här länge, och det är privata bolag, det är inte några verksamheter som arbetar för människors bästa, och det leds av som de som sökt vet, av Bill Gates och hans nätverk, som dessvärre också är kopplat till jesuiterna. Så hur det här med jesuiterna hände i Sverige, det under senaste år har världen övertagits av jesuitpåven Francis. Men ingen inspektion av Sveriges maktsystem har skett för det. Men jesuiterna har väldigt cyniska planer för mänskligheten. Och det ska man inte skilja bara på Bill Gates. Det är tusentalsåriga system som har sitt crescendo av ett största i mänsklighetens historia, massmords genomförande, som pågår nu genom så kallade covid-vaccinationer. Men är egentligen covid-förgiftning, covid, det har ingenting med covid att göra, gengifts injektioner som förstör era gener. Så ni, och det är det starkaste vi har, det är våra gener. De alltid reparerar vad som än händer. De reparerar oss, för det är i tusentals år beprövad mekanism. Det är faktiskt som en slags maskin, genspiralen. Den är otroligt stark och otroligt gudomlig. Och nu har de gett sig på den alltså. Det är diaboliskt. Det är storslaget. Och idag kommer jag att läsa upp nu Leif den förstes av Gudalandet urkund, som ifall ni verkställer i era liv ger en lösning. Och det är en lösning som vi så väl behöver. Och det räcker inte med att höjta och tjoa och ha partier. Det räcker faktiskt med en kunnig, kärleksfull monark för att skapa ordning, för att förbjuda det som är fel. Det är därför det är en klassisk, väldigt välbeprövad och etablerad maktform. Monarki. Och i världsskala så har vi jag och Leif, Ditta och Leif av Gudalandet. Vi är världs urfolks kärleksordnings världsdiarker. Diarki, det är när man har två härskare. Och därför är vi imperatorer över världens, Gudalandets kärleksordning. Och ifall ni skulle sprida nu att det är vi som är nu härskare i världen istället för dödskultens jesuitpåven Francis, då skulle vi kunna skapa fort
en fin ordning och stoppa pågående avrättningen och genförgiftningen som är smittsam dessutom. Och så vi pratar nu om apokalyptiska event som pågår. Men vi, judelandets diarker, vi kan stoppa dem. Och Sveriges urfolksmonark Leif den första, så som han har utlyst sin regering här i Sverige. Han kan stoppa och rädda varenda människa här i Sverige. Men ni måste verkställa hans regeringsurkunder. Ni måste utlysa dem. Ni måste hänvisa till dem helt och hållet, jämt och ständigt. Och framförallt, ni måste etablera de strukturer som den här regeringen kan vara verksam igenom. Det vill säga urfolksföreningar, urfolksting, medborgarföreningar, medborgarting som har avtal med urfolksföreningar och medborgarting och oss som gudalandets härskare. I denna stund då alla ledare har övertagits av främmande makt, Bill Gates och company, jesuitpåven, påvarna, även Arturus Osso, den svarte påven, ja, då de alla ledare har övertagits både kommersiellt genom UCC-bedrägeriet. Men med all sannolikhet de har övertagits även genom diverse moderna mikrochip och frekvens, informations, terror. Så vi behöver faktiskt nu samla oss och organisera oss för att se till att dessa människor kommer loss från teknokratins terror och slutar vara gisslan. För det är ju inte så att alla dessa ledare så plötsligt blev så onda och ville bara mörda mänskligheten. Nej, det är klart att det är inte så. Det här är välplanerat, det här massmordet. Och övertaget av hela mänsklighetens ledningsstruktur. Det har ju skett väldigt systemiskt och under lång tid. Och det finns ingen annan. Det är vi som måste faktiskt se till att dessa människor som håller på att mörda oss slutar göra det. Och vi måste organisera oss. Men om tidigare så kunde vi utreda och ta reda på att hela covid-panikshysterin var helt fake på grund av avsaknad av isolering av virus, vilket är bevisat på grund av att det har gjorts nu även analys av 1500 prover av covid-positiva tester som har visat sig inte inneha några covid men bara influensa A och B. Och det har gjorts av flera olika forskarteam. Så det här är ett stort bedrägeri. Men det har skapats just för att tvinga människor att genomgå genmodifiering. Att förstöra vår gudomliga genetik. Den är helt gudomlig. Den är av gudarna given. Och att de har gett sig på det, det är de mörkaste krafterna som finns bara kan beordra sånt. Och vi ska inte ge oss in i det. Men tyvärr så har ju redan 2,5 miljoner människor i Sverige tillåtit att bli genförgiftade. Och
Tyvärr så är det bland dem väldigt många läkare och lärare och avgörande grupper som har med barn och hälsa att göra. Vi står nu inför den värsta utmaningen någonsin i Sveriges världshistoria. Den här genmodifieringen skapar sterilisering också. Den har utlysts av Tenpenny med flera. Att vara smittsam på det viset att ni kan få galna ko-sjukan och bli vaccinerade och genmodifierade bara genom luft som ni andas tillsammans med den människan som har tagit den här injektionen, trots att ni har inte gjort det. Men genom att vistas bredvid dessa människor och andas luft som de har andats ut, så blir ni också genmodifierade. Ifall detta är sant så kommer det här gå väldigt fort som en domino ifall vi inte drar nu väldigt fort nu på direkten åtgärder för att skydda oss och våra barn och vår gudomliga genetik. Ja, vi måste för det första stoppa hela den här förgiftningsprocessen som fortfarande pågår och nu ska övergå till förgiftning av de friska människorna. Just nu är det 1 maj och just denna månad har den ockupationsstruktur som har övertagit Folkhälsomyndigheten och Strålsäkerhetsmyndigheten och Läkemedelsverket och Regeringskansliet och allt. De har nu satt upp hela strukturen för att och planerat just denna månad att starta förgiftning av alla. Och de planerar också att ge sig på barnen. Och därför, och tack och lov, att vi har våran gudomlige Leif, den första av gudalandet, som har åtagit sig att vara urfolkskung i Sveriges rike och rädda Sveriges folk. Alla människor som finns i Sverige tar han ansvaret att leda ur den här fruktansvärda fällan. Och jag stödjer honom så som vi arbetar med att rädda alla världens människor. Och nu ska jag visa bara den här boken av Hildegard Stanninger, PhD, Melinda Kidder, BS, Daniel Farrier, MD. Det är tre läkare som har skapat en rysk analyssystem av alla de här moderna biovapen och all teknokrati och nanopartiklar. Morgellons varma medicingifter och matgifter. De har skapat en riskanalysmodell som behandlas av den här, i den här boken. Sen har vi Heiko Schoening som har faktiskt skapa den här virkraftspelet som ersätter monopolspelet.
Och det är det vi ska skapa nu. I kärleksordningen. Vi ska ersätta jesuiternas dödsskulds monopol mot kärleksordningens gåvor och fördelningsekonomi. Vi ska visa också de här böckerna av ICRR-modellen för joniserande strålning. Och ICNRR-modellen för icke-joniserande strålning. Som ni hittar på bsrrw.org. Så vi har nu experterna som ska skapa kärleksordningen. Men vi är allt för få och vi behöver förstärkning. Och vi har utlyst den här kärleksordningsdiktaturen som ersätter dödskult monopoldiktaturen. Och det är det enda sättet hur vi fort kan ersätta massmördarna och överta mänskliga civilisationens hela resurssystem genom av oss utlysta nationaliseringen av alla världens resurser tillbaka till lokala nationerna under ledning av urfolk i dessa nationer istället för en utvald folk som har stulit allt från alla urfolk. Men det var ju då, jag ska visa bara de här sigillen så ni börjar känna igen dem. Ja. Så det här är Gudelandets, det här är tingets, Wild Indigenous Human Love Order Court of Godland. Och genom strukturutredningar, verifieringar och valideringar av maktens avtal ersätter vi massmördande strukturer och begär att alla ledare ska teckna avtal med gudalandets ledning. Och nu ska jag göra det som jag hade så lång introduktion för. För de som inte riktigt förstår hur vi arbetar och vilken metodik vi har. Så först ska jag läsa den korta versionen. Eller nej, jag kommer bara läsa den långa versionen. De är väldigt lika. Så ni kan öppna dokumentet som finns under video och läsa med mig. Kolla att min andra sändning är fortfarande på G. Ja, vi är live fortfarande. Så här är det 30 april året 21. En urkund av Konungariket Sverige, urfolks lands
tinget. World Indigenous Human Love Order Court of Gotland. Leifs av Gudelandet, urfolksregering av folkstaten Konungariket Sverige. mss.lege.net. Och mycket av det här vidare uppskrivna sanningsredogörelsen är dokumenterat med videos och stadgedokument som finns i överflöd på loveorder.info, mss.lege.net och 5 YouTube-kanaler: Indigenous Court, IWOCG, Baltic Sea Indigenous, Radioactive BSR, Free Latvia, Save Humanity of Gotland, samt 2 andra kanaler. Som ersätter från folket stulna ULC, det vill säga Uniform Law Committee, ersättes av Universal Law Community Trust kanal av MOVEN, Universal Law Community Trust.com, och finanssystemet avslöjande kanal Stop Pirates och stopthepirates.blogspot.com. Till av främmande jesuit, World Health Organization tyranni, makts dödsläger verksamhet, privatiserade bolaget, skickas till Högsta domstolen, ledare Anders Eka, Riddarhustorget 8, 111 28 Stockholm, högsta punkt domstolen snabela dom.se. Ärade medborgare, gisslan i övertagna folkstaten Konungariket Sverige. Här är beslut, sanningsredogörelse om ockupation av Sverige, av främmande makt. Statens återtag genom monarkin staten Sverige, urfolksregering av Leif av Gudalandet, aka Leif Elingsson. Separationslag av akut nödvändighet, av separation av de genmodifierade smittsamma människorna från genekologiska människor. Till urfolks folkstatens Konungariket Sverige urklagare Odd Rune Jakobsen för verkställighet. Urklagare @gmail.com. För information till bolagsledare indragna i krigsbrott mot medborgarna och beordrade att tillbakadra från tjänst till utländsk makt och skapa avtal för folkstaten Konungariket Sverige medborgare och urfolks bästa. Till Karl den 16 Gustav Bernadotte, Sveriges av romerska jesuitorden ägde lotsaskom. E-post press @royalcourt.se. Till Stefan Ingves, den av BIS.org ockuperade Riksbankens låtsaschef, registratorn @riksbank.se. Till Stefan Löfven, den av BIS.org ockuperade regeringens låtsaschef. Till Magnus Strid, polismyndigheten Haninge. Privatväpnad utländsk bolag med dunsnummer 77544-6060. Till Mikael Bydén, överbefäl av privat dödsläger affärsbolag åt främmande maktsvinster med dunsnummer 42-792-9336. Ni hittar dem på upik.de, upik.com. Ut, kanske. Dunsnummer dnb.com hittar ni dem på också. Mikael Bydéns e-post exp-hkv@mail.se. Till Magnus Gyllestad, ockuperade Sotholms härads förvaltningsdirektör Haninge.
till Kristina Lundahl, ockuperade Sudholms härads ekonomidirektör Haninge. Till Bo Jensen, ockuperade Sudholms härads avrättningssäkerhetschef Haninge. Till Mikael Granholm, ockuperade staten Konungariket Sverige förvaltningschef. Till åklagarmyndigheten, riksåklagare Petra Lund, affärsbolagets chef. Till polismyndighetens högsta administrativa chef, Anders Stornberg. Till ockuperade Strängnäs kommun, familjehemsenheten Henrik Ekeroth, enhetschef. Till ockuperade Haninge kommun, enhetschef Åsa Lundell. Till Tommy Malm, ockuperade Västerrikarne härads förvaltningsdirektör, Eskilstuna. Till ockuperade Sveriges domstolar, Eskilstuna tingsrätt. Myndighetschef Nils Cederkärna. Till Siv Lidestål, bolagets Haninge kommun, socialtjänstens förvaltningschef. Till Lars Ekström, bolagets Strängnäs kommun, kommundirektör. Till Per Malmqvist, bolagets Strängnäs kommun, ekonomidirektör. Till Christer Sjöqvist, bolagets polismyndigheten, Strängnäs-chef. Till Peter Sigurd, polismyndighetens Strängnäs kommun, polis, tillbaka. Ja. Ni ska stödja gudalandets diarkernas nationalisering av all finanssystem och alla resurser nu, för att teckna om alla avtal och register ägande, patent, bonds and stocks, av staten. Vi begär att Kungliga slottet i Gamlestan genast ges till Leif den första av gudalandet förfogande för att etablera kvarter för Folkets räddningsfredskommitté, för administration av strukturer av genekologiska människor som har inga fastigheter nu för att driva sin stat. Punkt 3. Nu etablerar gudalandets urfolksvärldsregenter Ditta och Leif av gudalandet separationslagen av de covid-genmodifieringsinjicerade från de genekologiska människorna. Lagen är härmed utlyst via en enda mening. De covid-genmodifieringsinjicerade människorna och av de smittade ska ha skilda verksamheter från de genekologiska människorna. Och båda grupperna ska skydda och älska varandra. Och lösa separationen rättsligt lugnt via egna sedvanerättsting, då Sveriges domstolar är ockupationsaffärsbolag som genomfört folkförgiftningen. 4. Antal genförgiftningsinjektioner, kriminellt falskt kallade covid-19-vacciner, 29 april var 3,142,934 styck. Men av dem båda de mottagare som har tagit emot dessa injektioner finns just nu människor som har tagit emot injektionerna just nu är cirka 2,5 miljoner. För vissa har fått 2 injektioner. Punkt nummer 5. Alla politiker är avskedade sedan fuskvalet år 18. Utlyst bland annat på mss.lege.net, dock out i Ivotsk 12019-799 beslut i krigstid, dock 1 för folk och stat från Sverigeförfattaren MSS 5919 pdf med mottagarlistan
nya förvaltare av omhändertagna statsbolag i krigsnöd från Leif den första, 1357 pdf. 6. Alla aktivistledare är medskyldiga. Vita av Gudelandet var på Frihetssverige konstituerande mötet 10 januari 2021 och yrkade behov av utlysning av urfolket och medborgarna edsvuren, pålitlig och kärleksfull regering och visade alla urfolkstingets beslut taget 8 januari 2021 vid riksdagen, men ordningen ignorerades. Inga lagar är giltiga som ej är signerade i avtal med landets urfolksledare, och det ska inte ignoreras. Nummer 7. Alla regeringar som ej har dagsaktuella avtal genom ed och tjänstemannansvar som skyddar rättigheter och skyldigheter av alla landets urfolk och underhåller för urfolket och medborgare säkra statssystem är olagliga ockupationsregeringar. Nummer 8. Vita stöd vid tusenmannamarschen under monumentet med Frihetssverige ledare och skulle utlysa att covid-19-lagen är olaglig och ogiltig förklarad av goda urfolkstinget på Mynttorget 8 januari 2021. Vilket bevisas av dokument på länken mss.lege.net, dock det goda urfolkstinget på Mynttorget 8.1.21. Och att tester, masker och experimentella injektioner är förbjudna av Leif den förstes urfolksregent. Jag läser det en gång till. Tester, masker och experimentella injektioner är förbjudna av Leif den förste. Urfolksregent. Men Frihetssverige lät oss inte utlysa laglig, verifierad, validerad och kärleksordningsregering istället för jesuit Francis romerska dödskulten. Nummer 9. Frihetssverige skapar hittills meningslösa promenader, slag i luften, spacecrackers, tidstjuveri, medan folk förgiftas. Nu är sådana promenader smittspridarpromenader, ifall inte avstånd och galna kosjukan fara utlyses genast och med all marknadsföringsnödkraft. Ingemar väntar på nästa fuskval, sa han under tusenmannamarschen på video. Fusk sa han inte. Han sa att han väntar på nästa val. Istället för att utlysa Leif den förste som Sveriges folkräddande monark och få slut på mänsklighetens massmördar, covid-orgier. Nummer 10. Covid-vaccinpass ska införas i hela världen. Men enbart i avtal med Ditta och Leif av Gudalandet. För att garantera att genmodifierade förgiftade smittsamma människor ska inte vistas i genekologiska människors miljöer och det ska finnas säkerhet för båda grupper. För det ska all förgiftning stoppas och Gudalandets sanningskommissioner ska genomföra enorma omstruktureringar för säkerhet. 11. Älskade folkmördar, frimurare och alla andra människor i maktkorridorer. Tilltalas i den här punkten nummer 10. Och för det ska jag visa
frimurar matrikel. De är jättemånga. Det finns överallt till makten. Till makten kommer ingen som inte har svurit ed till frimurarna. Så, nummer 11. Älskade folkmördar, frimurare och alla andra människor i maktkorridorer. Ifall inte ni utlyser ockupation av Sverige nu och Leif den förstes nödregering nu, blir ni dömda som folkmördare eller vansinniga. Var och en kan välja vilket. Själv. Och hänvisning till underlag för detta finns på mss.läger.net. Nummer 12. Nu är det stora marschen. Imorgon. Står det i dokumentet som har skickats igår. Det behövs kontaktas alla i Frihetssverige, vilket vi har gjort, med mera. Att folk ska inte kramas och ska hålla 2 meter distans mellan hushåll. För de covid-genmodifierade kan ha galna kosjuka liknande och steriliserande, mänskligheten likviderande smitta. Eller så blir 1 maj året 21. Det värsta genförstörelsespridningsevent någonsin. Och sådan event vid avsaknad av väl etablerade instruktioner är förbjudet av de arker av gudalandet. Det vill säga oss, Ditta och Leif av gudalandet. Nummer 13. Frihetssverige ska kommunicera ledningens beslut genast till leif@lege.net eller arresteringsorder av Frihetssverige-ledare som ordnar marschen imorgon utlyses av Leif den förste. Den arresteringsorden ska genomföras av er själva såsom självcensur, självandnöd med maskerna och självarrestering i isolering i lägenhetsfängelserna. Ni har då förbud att skriva till någon eller att tala till någon för samhällsrekommendationer. Då ni är dömda för genförgiftning av 3 miljoner människor med flera i Sverige. Då ni kunde stoppa det genom spridning av våra beslut. Punkt 14. Men vi beordrar alla nu att genast skriva avtal med Sveriges urfolksregent Leif den förste av gudalandet om att etablera kärleksordningen och ta aktiv ansvarsfull ämbete i urfolks- och medborgarregeringen trogna strukturer. Som genomför genom kärleksfulla ord laglig kontroll och rekonstruktion av den genom bedrägeri ockuperade maktstrukturen för att befria alla gisslan som är av Bill Gates automatiserade, biorobotiserade slavar nu. Och etablera konungariket Sverige medborgartrogna statssystem som är avtalade med Sveriges urfolksledare som förbjuder det pågående massgenförgiftningen, lockdowns med mera. I Frankrike, läkemedelsrådgivarorganisation har förbjudit alla covid-vacciner och beordrar att dessa ska genast tas från marknaden.
CTIAP rapport finns på följande länk. CTIAP CHCHOLET.blogspot.com 2021-04 inedit exclusive vaccines kontrella covid html. Catherine Freid har publicerat en rapport om detta 1 april 2021. Och ni kan se hennes professionella länk på LinkedIn. Där hon har på LinkedIn publicerat denna uttalande. Och hon är erfaren chef inom läkemedelsstrukturerna. Och hon har den franska linkedin.com, fr.linkedin.com, in Catherine Freid. På Steliaxe, Energie Sante Qualité de Vie. Dessutom finns här hennes CV från catherinefreid.com där man ser hennes anställningar. Och som nummer 18 är Dr. Freids certifikat. Energie Sante Qualité de Vie. Här ser jag att vi har en räknetals. Det var inte 18, men jag vet inte vad det är för något. Jag ska inte ta bort det. Jo, jag ska ta bort det. Och info, denna info, originaltiteln, där allt är sammanfört på engelska. Finns på lifesitenews.com, lifesitenews.com, news.com. News, French Drug Assessment Center demands removal of all four widely used COVID vaccines. Nummer 16. Dr. Polevsky, vaccinerad folk sprider covid-spikprotein via utandning, saliv, svett och hudutslag. Se läkaren och vittnesmålet på truthandmasked.org, pstayaway.html. Dr. Lawrence Polevsky, styrelsecertifierad läkare, författare och föreläsare, förklarar hur covid-vaccinet installerar mRNA-genetiska instruktioner från SARS-CoV-2-spikproteinet som sedan använder din kropp för att reproducera sig själv, vilket skapar infertilitet, blodproppar och utkastning av spikproteinet till nära familjemedlemmar och andra, som gör dessa mottagare till bärare av någon form av patogen via utandning, saliv, svett och hudutslag, som i sin tur upplever symptom på blodproppar, blåmärken och infertilitet trots att de inte har vaccinerats med covid-dödliga sprutan. Nummer 17. Palevski videon text autoöversatt. Så läser vi upp det. Det kommer vara lite långt, men det är så viktigt just. Det är den texten som vi har baserat
Separationslagen på. Det finns inte tillräckligt med data om mRNA-vaccin för att garantera att de är säkra för den injicerade och för omgivningen. Officiellt vill man få folk att tro på att detta är ett vaccin mot SARS-CoV-2, virusinfektion. Om ett vaccin ska vara effektivt så bör man sedan ha antikroppar mot viruset som den ska skydda mot. Det har aldrig varit bekräftat med dessa mRNA-vaccin när det gäller SARS-CoV-2-virus. Det vad man har är den genetiska informationen som man tror är en bit av SARS-CoV-2-viruset. Den biten kallas för spike-proteinet. Denna teknik har aldrig använts med framgång tidigare. Det som man gör med mRNA-vaccinet är att man injicerar in i kroppen detta spike-protein med genetisk information och talar om för kroppen att ta emot den. Och börja tillverka mera utav spikproteinet. Inget test har gjorts för att bekräfta att mRNA-vaccinet är säkert. Eller att vi slår på produktionen i kroppen av detta spikprotein. Eller att produktionen av spikproteinet någonsin stängs av. Spikproteinet i SARS-CoV-2-viruset i naturligt tillstånd har visat sig orsaka hjärnhinneinflammation, neurologiska skador, hjärtattack, lungsjukdom, leversjukdom, njursjukdom och att interagera med det manliga och kvinnliga reproduktionssystemet tillsammans med att påverka blodets förmåga att binda till sig syre och orsaka blodproppar. Vi vet att den naturliga sjukdomen orsakad av SARS-CoV-2-viruset, orsakad av effekterna av spikproteinet, gör folk sjuka med all dessa typer av systemsjukdomar. Nu tar man den informationen, mRNA, i spikproteinet och säger åt kroppen att tillverka mer av den. Och skapar därmed symptomen av covid-sjukdom i kroppen. Inget test har gjorts för att bekräfta att mRNA-vaccinet slår på produktionen, spikproteinet i kroppen eller att produktionen av spikproteinet någonsin stängs av. Detta spikprotein har visat sig vara väldigt förödande för den mänskliga vävnaden. Vi vet att spikproteinet har hittats i saliv och i anuset. Man måste ställa sig frågan, kommer spikproteinet att finnas hos molekylerna i utandningsluften? Kommer den att hittas i huden när vi svettas och luktar att spikproteinet har kommit ut? Och i så fall, kommer det att påverka personer som de mRNA-vaccinerade kommer i kontakt med? Vad vi ser är en massiv ökning hos de som har fått injektionen av blodproppar, missfall, dödfödda, sterilitet, stroke, hjärtattack, autoimmunitetssjukdomar och död. Bara för att nämna några. Och det är hos dem som har blivit injicerade. Så det borde finnas en misstanke om att när man ser folk runt de injicerade som inte har blivit injicerade
får de typiska symptomen av covid utöver missfall, blödningar, oregelbunden menstruation, borde utgöra en väldigt stark misstanke. Spikproteinet har sagts vara specifikt till SARS-CoV-2-viruset. Så när din kropp, om du är injicerad, tillverkar det syntetiska spikproteinet borde du producera en antikropp som borde angripa spikproteinet. Nu vet vi inte om produktionen av spikproteinet bara fortsätter och fortsätter, och det borde göra att produktionen av antikroppar också fortsätter och fortsätter lika väl. Saken är att vi hittar att den genetiska instruktionen av spikproteinet är inte specifikt till enbart SARS-CoV-2-viruset. Den genetiska instruktionen av spikproteinet är också liknande eller samma som många proteiner som existerar i själva kroppen. Så därför, om vi ska producera en antikropp mot de genetiska anvisningarna hos spikproteinet, de antikropparna kommer att hitta alla bitar av proteinvävnad i hela kroppen som matchar den genetiska instruktionen av spikproteinet. Och den antikroppen till spikproteinets genetiska instruktion kommer att orsaka en attack mot varje protein och vävnad i kroppen som är liknande eller samma som den genetiska instruktionen hos spikproteinet. Det leder till autoimmuna sjukdomar. Flera månader sedan fanns det en artikel som kom ut i en europeisk litteratur där det var flera proteiner i det manliga och kvinnliga reproduktionssystemet som man fann har liknande genetiska instruktioner som de genetiska instruktionerna hos spikproteinet. Forskarna väckte oron om att vi injicerar den genetiska instruktionen av spikproteinet in i kroppen och orsakar kroppen att tillverka antikroppen mot den genetiska instruktionen hos spikproteinet, så kommer vi även att orsaka kroppen att tillverka en antikropp mot den manliga och kvinnliga reproduktionsfortplantningssystemet. Eftersom proteinerna hos den manliga och kvinnliga reproduktionssystemet har liknande instruktioner som spikproteinet. Och han väckte en väldigt stor oro. Kring det, eftersom hans oro var att det i grund och botten skulle göra spermierna oförmögna att befrukta ett ägg. Det skulle även hindra själva ägget och moderkakan. Så experterna runt om i världen gjorde följande. När de hörde denna vetenskapliga oro, sa dessa experter följande: om en mängden genetisk instruktion hos proteinet i det manliga och kvinnliga reproduktionssystemet är så litet i likhet till den genetiska instruktionen i spikproteinet, så det borde verkligen inte göra någon skillnad. Mina damer och herrar, det är så vi fick vetenskapen, som sa att det bör inte finnas någon oro för infertilitet, sterilitet eller missfall respektive för män och kvinnor. Där fanns inga studier. Det var bara en åsikt som sa att de genetiska instruktionerna i proteinerna hos den manliga och kvinnliga fortplantningssystemet var så små likheter med spikproteinet så det borde inte spelar någon roll. Och därför spelade det ingen roll, trodde folk. Så vad vi ser hos kvinnor som får injiceringen är en väldigt stor, flera 100% ökning av antalet missfall och dödfödda av deras spädbarn. Allt blir rapporterat till Vaccine Adverse Event Reporting System. Och nu ser vi kvinnor som är runt andra som har blivit injicerade har samma erfarenheter, som måste väcka misstanken att denna messenger mRNA inte enbart får kroppen att fortlöpande producera spikproteiner,
Men denna spikprotein kastas förmodligen ut genom utandningen. Saliven, huden och vem vet var annanstans på kroppen den blir kastad ut från. Bara en sista sak innan du ställer mig nästa fråga. Det är bara baserat på vad vi tror att vi vet finns i dessa injektioner. Men doktor Tenpenny och jag har diskuterat detta i vid många tillfällen. Ja, det är möjligt för andra messenger mRNA-proteiner som blir injicerade in i kroppen som skulle orsaka kroppen att tillverka alla sorters proteiner som vi inte är medvetna om. Oj, oj, oj. Punkt 18. För att stoppa morgellons som sprids med chemtrails och PCR-tester och masker. För att slippa morgellons. Alla ska avtala etablering av varje existerande, patenterade och experimentella produkternas riskanalys och förbud av användning innan deras säkerhet är etablerad. Alla ska avtala olaglighet av produkter som ej fått IEIA HSCADA certifikat. Var hade vi den då? Ja, jag visade till er allra först. Den här. Så som i Dr. Hildegard Stanninger, Melinda Kidder, Benjamin Collins instruktioner. 19. För att slippa 3G, 4G, 5G strålningsskador. Alla ska begära etablering av mikrovågssäkerhetsgränsnivåer föreslagna av professor Chris Busby i ECNRR-modellen som ses på euratcom.eu och bsrrw.org. Hämta ECNRR-modellen direktivet på bsrrw.org. 20. För att slippa ioniserande strålningsskador såsom av nanopartiklar, av kärnavfall med mera, alla ska begära användning av ICRR-modellen som ses på euratcom.eu och bsrrw.org. 21. För att etablera medborgarnas urfolks månadslöner för egenvalda arbetsinsatser i lokal urfolks- och medborgarnas välståndsverksamhet, använd VIR, World Indigenous Runes och Sachekarna enligt sedvanliga lagar för checkar. 21. Dessa registreras genom lokal urfolksting i World Indigenous Human Love Order Bank of Gotland och konverteras av lokal sockenekonomidirektör till den valuta val utan som de påtvingat er utan ett avtal med er. Hela monopolet, finansiella monopolsystemet är totalt val utan. Och det ändrar vi på genom dessa checkar. Det ändrar ni på genom att använda dem. Och där finns en länk, också checkar och finansiella instrument grundläggande för återtag av stulna resurser. Ny sida öppnas, klicka här, finns en länk där. Där ni hittar alla checkarna och blanketten där ni fyller vilka checkar ni den månaden har fyllt och ansökt att bli konverterade. Där finns det 6 olika sorter av checkar för 14 olika funktioner inklusive statsåtertag,
investeringar. Men det viktigaste är såklart basal månadsinkomst och professionell inkomst. Checkar som ni fyller och får konverterade. Och sen kan ni arbeta i de arbeten som ni själva har ansett nödvändiga för era ätter och lokala urfolk som medborgarverksamheter. Men ni får inte arbeta för megakorporationer som övertagit och massmördar er folk. Då, ni måste teckna avtal ju. As a response to the Fukushima catastrophe, a PDF of the recommendations is free to download. Apropå just, ni kan fritt få ner den här boken med den rätta riskmodellen från den länken. Punkt 22. Några av alla viktiga beslut av Gudelandets urfolksmänniskors kärleksordnings. Den var ju lite felplacerad där, ja. Den hamnade, jag måste ta upp den där. Så. Nummer 22. Några av alla viktiga beslut av Gudelandets urfolks människors kärleksordnings världstinget finns på länkarna inom följande verifierande och validering bringande dokument och videos av monarkinstaten Sverige som restaurerar den stulna folkstaten Konungariket Sverige av jesuit. Jesuiternas stulna folkstaten Konungariket Sverige, ja. Monarkinstaten Sverige från mss.lege.net. Regeringen, Carl den 16 Gustav, riksdagen, folkrörelsen och det övriga Sverige vägrar ta ansvar för att stoppa tredje världskriget. Men vi har rätt att förhindra det tredje världskriget då ett sådant påverkar oss, vår familj, vår ett, vår folk, andra folk, hela Östersjöregionen, hela jorden och universum. Det här är Leif den förstes statsproklamering. Texten ur det. Vi har därför beslutat ta ansvar. Vi har därför proklamerat en legitim stat där förut ingen legitim stat fanns. För att genom denna hävda nationen Sverige som fredlig zon. Där främmande makt stridsövningar ej är tillåtna. Och där sådana är en krigshandling och en krigsförklaring. Vi erbjuder urfolks freds- och kärleksordning, Gotland, vid uppfyllande av villkoren. I det rådande krigsläget, då folket i övrigt gömmer sig, proklamerar vi oss som en absolut monark. Men det lite längre delmålet är en konstitutionell monarki, varför konstitution med mera ingår i proklamationen om 20 sidor. Denna proklamation är i öppen rättssal i samband med ett vittnesmål i mark- och miljödomstolen inför 100 deltagare i Nacka 8 september året 17 förd till rättens handlingar och vi är där presenterade som monark. Det var mig som jag presenterade. Monarkin staten Sverige instiftar urfolksordning genom att restaurera statsskick via urfolksting och egenproducerade pengar, OXA, som bokförs vid urfolksföreningar. Det är den som har pengamakten, att skapa pengar som har den verkliga makten. Vi ger den verkliga makten tillbaka till folket. Alla former av krig är kriminaliserade och förbjudna. Leif Elingsson, monark av staten Sverige, Leif av Östersjöväldet, Leif av Gotland, Leif av Gudalandet.
Punkt 23. MSS historia. MSS struktur under Gudalandets kärleksordning, domsrätt och tingsordning. En nedladdningsbar länk där. Från 22 februari året 20. Förklarar varför Gudalandets domsrätt nu är den lagliga domsrätten utifrån vilken all annan struktur måste valideras och verifieras. Leif av Gudalandet förklarar i bloggtråden Sanningskommission och Riksrätt varför Gudalandet och MSS konstitutionellt sett har vidtagit den enda möjliga åtgärden. PDF-kompilat av kommentarer skrivna 5 januari, 17 mars 2018, 24 sidor. Punkt 24. Proklamationer. Ja, det är en fråga. Om jag är live fortfarande, hoppas jag. Så vi fortsätter. Punkt 24. Proklamationer. Monarkin, staten Sverige, till regeringen för konungariket Sverige. 10 september året 17. Proklamation av monarkin, staten Sverige, Monarchy State Sweden, av hösten året 17. 8.9.17. Följebrev till alla ministrar, här till statsministern, 14 september året 17. Det är alla nedladdningsbara dokument. Följebrev till anställda vid Konungariket Sverige 14 september året 17. Freds- och regeringsförklaring för monarkin, staten Sverige, urfolks Östersjöväldet av Gudalandet, Gotland, 4 november året 18. Bilaga Sveriges rikes grundlagar och konstitutionella statuter. Regeringsform daterad Stockholm den 6 juni 1809. Med ändringar till och med 1854. 25. Order några av. Public order of revocation to all military corporations and return to kin av 10 september 2017. Det är länkar allihopa. Public order of revocation reminding the nullifying of legal authority of all corporate police and law enforcement agencies in the world. 10 september 2017. Direktiv från monarkin, staten Sverige, till kvarlämnade befintliga domstolsstrukturer. 20 september 17. Extraordinärt regleringsbrev. Hitlers platonistiska ideal ska med retroaktiv verkan från 8 september 17 tas bort ur BBIC-modellen och motsvarande. Extraordinärt regleringsbrev. Proklamation om nationalisering av centrala ockupationssystem. Extraordinärt regleringsbrev. Proklamation om nationalisering av alla golfbanor och all bördig jord runt storstäderna samt att organisera beredskapsarbete med rotfruktsodling. Det är allt länkarna det här. Cirka 22 000 svenska lokalpolitiker delgavs i maj året 18. Fråga vilka säkerhetsåtgärder som görs för att förhindra massvält med anledning av globala skördkollapser. Där ovan regleringsbrev bifogades. PDF sänd till cirka 22 000 svenska lokalpolitiker i maj 2018. Nästa länk. Välj din lag. Du måste välja din lag. Skälen visas på länken. Nästa länk. MSS riksutskick
26 mars året 20 distribuerat till drygt 20 000 svenska lokalpolitiker om ansvar i harmoni med principerna om universell domsrätt, jurisdiktion för de grövsta brotten etablerad i den här realmen vid Nürnbergtribunalerna, direktiv om omorganisation av regeringskansliet med mera 17 juni året 20. Det är länkarna alltihopa. Punkt 26. Out i WOCG 12.1999 beslut i krigstid. Det är diarieföringsnummer inom gudalandet. Beslut i krigstid länkar om nya förvaltare av omhändertagna statsbolag i krigsnöd av Leif den första 9 september året 19. Följande delgavs genom båda ovan likalidande skrivelser och fortsätter länkar av Gudalandets fredsreform omorganiserar Roman Kurias Speciside genom arresteringsorder till följande samt court order, order to comply with the sentence of this court, September 5, 2019. Översättning, tingsbefallning. Befallning att åtlyda detta tingsbeslut. Och dessa beslut är om nationalisering av alla resurser tillbaka till folkstaten Konungariket Sverige. Och alla andra världens nationers länder. Så det här är världsregering vi har. Världsdiarki. Och vi har utlyst dessa nationaliseringsbeslut till alla världens nationer. Och alla världens urfolk kan använda dessa beslut för återtag av sina resurser som stulits av jesuitmaffian med Bill Gates och company. Och alla andra av deras piratbolag. Där är länk också till statsbolagens korporativa identifieringsnummer, nämligen Haninge kommun, Sveriges domstolar, Strängnäs kommun, Migrationsverket, Polismyndigheten, Regeringskansliet, Sveriges riksbank, partier, Sveriges advokatsamfund, frimurar, loger, riksdagsförvaltningen, åklagarmyndigheten, regeringskansliet, familjehemsföretag. De finns i den här länken att finna vilka dunsnummer de har i affärsbolagsverksamheten av jesuitmaffian som stulit världens tillgångar. 27. Det goda urfolkstinget. Det goda urfolkstinget på Mynttorget 8 januari 21. Folket står över regelmakare och kan därför så som här skett ogiltigt förklara regler även om reglerna kallas lagar. Där finns länk till urfolkstingets beslut som ogiltigt förklarade covid-19-lagen. Direkt efter riksdagsförhandlingen som vi bevittnade. Vi var inne i riksdagssalen. Det var väldigt löjligt. Det hände på 2 minuter och det var inte mer än 20 personer i hela riksdagssalen som klubbade där. 28. Stiftande dokument. Proklamation av monarkin staten Sverige, Monarchy State Sweden, av hösten 12.17, 8 september 17. Manifest of Unity of Diarchs of Gotland, 11 juni 12.17. Det är länkar alltså till dokument som kan laddas ner. Declaration of Gotland and Charter of Gotland, 11 juni 12.017. Indigenous World Order Bank of Gotland Constituting Act,
11 juni 2017. Diarchs of Gotland decree on Baltic Sea Indigenous Runes, World Indigenous Runes. 21 juni 2017. En länk som kallas till dokumentet Oksamani. Statute of the Indigenous World Order Court of Gotland. 6 februari 2018. 10 000 adderade för urfolkstideräkning. Det är stiftande dokumentlänkar som jag läste upp nu. 29. Gudalandets finanssystem. Skifte, stiftande, checkar och tallistik, arvstockarna. Den länken hade vi redan tidigare. Men den är otroligt viktig. Det är här hela finans- och monetära systemets skifte skapas genom den här länken. Också checkar och finansiella instrument grundläggande för återtag av stulna resurser. Ny sida öppnas, klicka här, heter den länken. 30. Metodik och konceptuella brott. Ny sida öppnas, klicka här. Process att bli med i den lagliga staten. Ny sida öppnas, klicka här. Det länkar alltihop. Uttalanden. Ny sida öppnas, klicka här. Mallar för människan att påminna alla om faktum. Ny sida öppnas, klicka här. Associerade stater. Ny sida öppnas, klicka här. Videos av Gudalandets, diarkernas ed och utlyst lag och domsrätt. 31. Proklamationer och order i videoformat. Länk. Monark Leif Erlingsson av staten Sverige tilltalar Sveriges ministrar 10 september året 17. Följande länkar. Vi börjar nu på sida 11 av 15. Så länken heter Monarken av staten Sverige introduceras av Ditta av Gotland med mera playlist med nedan. Nästa länk Monarken av staten Sverige introduceras av Ditta av Gotland 9 september 17. Monark Leif of staten of State Sweden Monark Leif of State Sweden and President Ditta of State Republic Latvia. Och nästa länk heter Order of Revocation to NATO, etc. To return all military home to kin. Dessa länkar ni kan klicka på och studera dessa. Trettiotvå. Stiftande dokument i videoformat. The Hidden Rulers Challenged playlist med nedan. Det är länk. We challenge the hidden powers to show that they are legitimate rulers, else we are. The essence is that the hidden rulers are now challenged to show that they are legitimate, and that otherwise we are the legitimate rulers, and that the people need to organize legitimate courts that are not under the control of the war business economic system. Och där utmanade vi ju mest Pope Francis och Rothschild och alla de dolda deep state härskare för att en transparent och synlig regering ska skapas istället för en dold maktstruktur som kan skapa otroligt mycket ondska därför att den är dold. Nästa länk heter Diarchs of Gotland on Justice Introduction Coronation 10 juni året 17. Det var då jag krönde Leif den första. För det var jätteviktigt att inte vara ensam monark. För urfolk har faktiskt
par regeringar traditionellt. Det är kraft i att vara gudomlig par av biologiskt man och kvinna för att täcka det gudomliga skapelsens DNA så som gudarna har skapat oss. Och därför tilltalade jag Leif den första. Han är den enda som jag tilltalade. Och vi var så lyckliga. Det var så, och jag är så. Det är sån lycka att han tog på sig den här tyngsta uppgiften. Att dela världsimperiets ledning tillsammans med mig. Det skulle ju inte blivit så här bra utan honom. Det är helt omöjligt. Så. Jag krönte honom som världsdiark och sen utlyste Leif den första själv att han är urfolkskung av Sverige. Några månader senare, då när vi var på Nackadomstolen för kärnavfalls slutförvarsmetodik. Okej, vi går vidare. Så, coronation of Leif, Khan of Gotland, in diarchy with Ditta, Khan of Gotland. We challenged the hidden rulers. And we still do. Där finns länk, diarchs of Gotland, Östersjöväldet, in holy jordbro of Scandinavia. 10.6.17. Ceremonies in connection with the hidden rulers now having been challenged to show that they are legitimate. Ditta and Leif of Gotland, Östersjöväldet, on founding documents 11.6.17, founding documents read by Ditta, Leif. Founding documents read by Leif, Khan of Gotland, in diarchy with Ditta, Khan of Gotland, hidden rulers challenge. Punkt 33. Psik, Ivotsk, jordbro, fredsurkund, för urfolkskult och tingsplats, video, från 19.06.02. Ja, det var då vi höll ting i jordbro, gravplatsen. På sommaren, ja. Där finns en länk. Ett kort litet uttalande angående ett andligt bedrägeri för godkännande av offrandet av sig själv och av andra. Länk dit. Den gudomliga urfolksordningen som har återupprättats genom Ditta och Leif av Gudalandet, Gotland, avslutar offrandet av Kristus. Vilket är ett dödskult. Psik, Ivotsk, jordbro, fredsurkund avhandlad i Gudalandets ting på gammal urfolkskult och tingsplats 19.06.02. Hela playlistan med en rad videos från den tingsförhandlingen. Vid detta urfolksting etablerade Gudalandets diarker de nya vetenskapliga gränsvärdena för elektromagnetisk strålning, ECNRR, Protection Against Electromagnetic Weapons Warfare, med länk. BSRRW.org, Protection EMF War. Hela standarden i PDF-format finns på BSRRW.org, wp content
Uploads 2019-05 ECRR Non-Ionizing 2905-19 Final stort X, litet O, stort X, punkt PDF. Avskrift och översättning av Psyk Ivotsk, fler Ivotsk tingsbeslut vid Gallstenen i Jordbro, Sverige, den 2 juni året 19. Den engelska avskriften som är den mest korrekta skriftliga version som finns. Transcript of the Psyk Ivotsk Court Judgment at Gallowstone, 2 of June, year 19. Det är världsting. Vi har beslutat för hela världen där. Läs det. Känn till våra beslut. Verkställ dem. 34. Övriga relevanta videos. Men det finns tusentals fler på YouTube. Conf Security in Baltic Sea, Tally to NATO, Russia etc. 22 april året 17. Loveorder.info, ditt av Godland beviljade ordföranden för svenska försvarsberedningen och NATO-rådgivaren Björn von Sydow, motsvarande i storleksordning etta med 12 nollor euro. Det vill säga 1 triljon euro i Baltic Indigenous Runes från Baltic Sea Indigenous Court för att decentralisera alla globala krigsföretag till urfolksadministration och för att sända hem militärpersonal tillbaka till deras familjer. Sydow rapporterade aldrig tillbaka till Psyk om hur han använde dessa medel. Videon är på engelska. Punkt 35. Utlysning av tjänster för urfolksledd omorganisation av ockuperad statsstruktur för att ni och folket ska lyckas att överleva den rådande transhumanism-krigföringens apokalyps. Ska ni verkställa en hel rad uppgifter för återtag av det genom fascistisk Europa-federation som låtsas vara EU från Sveriges medborgare och urfolk stulna bolagiserade statsstrukturerna. Ni ska genast planera IT-kurser som kommer att vara obligatoriska för all administrativ personal. Samt bereda plats för av urfolksgudalandets diarker avtalade människor inom ledande administrationsstrukturen av era organisationer, som är återtagna rättsligt genom Sveriges urfolksmonarkens Leif den Förstes, Akka Leif Erlingssons, Leif av Gudelandet, Godland proklamation, som finns på länken mss.lege.net, dock orders regeringsbeslut, proklamation om nationalisering av centrala ockupationssystemet. 36. Ni och alla har gudalandets rättigheter till kärleksordning. Älskade gudaländare, så som en av 7 miljarder jordens människor som har genom urfolks gudalandets proklamation erhållit följande rättigheter dokumenterade i den understrukna länken och sammanfattningsvis på sidan 27 i detta dokument. On the Rights of Godlanders and Baltic Sun Model. Länk heter The Rights of Godlanders. 15.5.18 15 maj år 18. Men glöm inte även era skyldigheter att försvara sig själv, sina närmaste, sin familj, sin ett, sitt kvarter, sin stad, sin by, sin socken, sin härad, sitt land, sin region, mänsklig civilisation, världen och universum.
från massmördare som är slugare än någonsin och har hela universitetssystemet och artificiell intelligens arbetande för satanismens triumf. Nukleär kärnavfallsapokalyps som är oundviklig ifall ni låter bli att följa följande skrift. Ni arbetar i en eller flera av Sveriges urfolk och statens medborgare overifierad dnb.com businessbolag och ni förekommer som misstänkt för aktiv organisation av krigsbrott mot Sveriges invånare. Under senaste 110 år har cirka 500 miljoner europeer mist livet på grund av en handfull bankirfamiljer som i dagsläget fortfarande genomför ett massmord på snart ytterligare 500 miljoner europeer som verkställs bland annat via fake mat och HPV-vaccin för giftning samt lågkokning med 4G-vapen som maskeras under telekomutrustning med mera och klimatförändringar som skapas av Louise och Eiskat Harp anläggningar i Sverige via Växjö universitet som är en vädervapenanläggning. Den dolda och tysta vapenföringen som av Bilderbergarna har installerats inom verklighetens alla system har beskrivits som konceptuell krigsmetodik skifte 1954 i dokumentet Silent Weapons for Quiet Wars. Och den länken finns på stopthecrime.net. Docs Silent Weapons for Quiet Wars PDF. Nummer 37. VUT. Vänetsjö urfolkstinget. Tidigare BZIC, Baltic Sea Indigenous Court, tingets beslut. Om världskorpokratins omorganisation. Utan skadade. Världens gudelandets Östersjö urfolksting har tagit följande beslut om att alla skadlig strålningssystemskapande korporationer är kriminella och rättsligt stängda för omorganisation utan skadade. Muntlig video om det från året 15. En länk från YouTube slutar på 8, litet p, stort r, litet a, stort b, 1, litet w, 3, stort t, stort y, litet o. 38. Världens urfolkstingets rättegångens fredsurkund, Jordbro avslutningsdag. 2 juni året 19. Se alla videos med världens urfolkstingets rättegångs sista dag och domens avkunnande vid gallstenen i Jordbro. 2 juni året 19. Där blir det lite upprepning. Där alla som är omorganiserar sig till gudalandets kärleksordning och tillbaka drar sig från tjänst i romers dödskult bedöms stå i tjänst för kriminella massmördare som driver AI och är omyndigförklarade och deras arbetsplats ska utlysas till tjänstgöring av människor som etablerar kärleksordning som etableras av gudalandets diarker som är verifierade, validerade och svurna till varje levande människa och allt levande. Och dessutom svär vi, rättare sagt vi lovar. Vi svär inte, vi lovar. Vi lovar att genomföra varje människas mänskliga rättigheter. Varje urfolks rättigheter. Och varje medborgares medborgarrättigheter i den nationella statsskicket. Dessutom lovar vi att genomföra gudaländernas rättigheter som är stadgade i våra gudalandets The Rights of Godlanders deklarationer. Och där finns det 14 områden
där allt inom dessa 14 områden, som inkluderar allt det väsentliga, ska vara tillgängligt, tillgängliggjort av den lokala nationalstaten, där varje medborgare är aktieägare av nationalstatens stockar, vilket har ju gömts totalt i det rådande bedrägeriet. Så det kommer att bli underbara dagar när vi har etablerat kärleksordningen och gudalandet. Så sätt igång med det. Och där har ni länken på YouTube med en hel playlista där ni kan se hela det här tinget. Ser den? Den är magnifik faktiskt. 39. Alla verifierar och validerar maktens avtal. Det är jätteviktigt att verifiera och validera avtalen. Och vad varje människa som har signerat avtalet har lovat. Vilka befogenheter den människan har och vilka avtal den människan har till varje människa. För fullmäktige, de är inte fullmäktige. De har lovat bara att genomföra helt bedrägliga system. De är dödslägedrivare. De flesta politiker är det. De flesta stats- och kommunadministratörer är det just nu. Och det måste vi därför teckna om alla avtal. Därför finns också en länk för hur ni fyller ett formulär för att skapa ett lagligt avtal med oss som Gudalandets regenter och med Leif den första som monark av Sverige, urfolksmonark av Sverige. Så ni har fortfarande ej skickat in omarbetade stadgan och avtal av er verksamhet. Anställ urfolksmänniskor för att genomföra uppgiften. Eller avsätt er själva från företagsledning. Bara bolag som har giltiga avtal med urfolksföreningar eller deras ledare och försvarare är lagliga. Alla bolags- och föreningarna konstituerande och uppdaterade urfolksrättigheter anpassade stadgan ska påvisas för legitimering av verksamheterna och ska skickas till Vänersjö urfolkstinget, Care of Retuma, Södra Jordbrovägen 25, 13765 Jordbro. 40. Arresteringsorder, då samhället är helt övertaget av främmande fientlig AI. 1. Ifall ni är genmodifierande av covid-gengiftinjektioner eller kommer inte att medverka i av urfolksjudelandet ledd omorganisation av de massmördande och folket av Roman Curias, Bill Gates med flera stulna och massmordbedrivande statsbolagen, så ska ni se till att avlägsna er från tjänsten där ni kan inte medverka på riktigt så som det sig bör i folkets stat, konungariket Sverige. 2. Ifall ni lyckas inte göra det så ska ni överlämna er till närmaste polismyndighet och erkänna era administrativ massmordsbrott mot statens konungariket Sverige medborgare och urfolk. 3.
Ifall ni klarar inte det heller så ska ni helt enkelt anmäla er till socialförvaltningen för att få ärlig försörjning och söka socialbidrag och ta er tid att rehabilitera er från våldsamheterna som ni har administrerat. Då kommer ni att ha tid att fördjupa er i kärleksordningens verktyg och era gudalandets rättigheter och ni kommer äntligen att få riktigt lyckliga dagar. Nummer 4. Ifall ni klarar inte någon av tidigare tre order, är ni omyndigförklarade. Venetsjö urfolkstinget eller Friends of Sea Court, tidigare Baltic Sea Indigenous Court eller Östersjö urfolksting, är urgammal rättsordning i enlighet med sedvanerätten och har sitt säte även på Södra Jordbrovägen 25 i Jordbro. Webbsida bsrrw.org. Gudalandet Gotland är en världsomfattande urfolksordning med Östersjöväldet som dess region runt Östersjön. Gudalandet är en diarki som leds av Ditta Retema och Leif Elingsson, aka Ditta och Leif av Gotland. Webbsida loveorder.info. Monarkin staten Sverige instiftar urfolksordning genom att restaurera staten Konungariket Sverige. Medborgarna tog ett statsskick via grundlagar och via urfolksting och av var och en urfolk egenproducerade pengar som är inte skuld och därför kallas oxa, som bokförs vid urfolksföreningar och konverteras av socknens domaring eller ekonomichef. Webbsida mss.lege.net. Staten Latvijas republika Lettlands republik är en suverän stat som etablerades 18 november 1918. Det ockuperades av Sovjet 1940 och av Roman Reich 1990. Ditta Retema är president av staten Latvijas republika i exil med ett ministerråd aktiv i Lettland. Latvijasrepublika.info är webbsidan, men den har tagits ner av Mossad. Och sök den i webbarkivet webarchive.org då vi är under attack. Kärleksgudarna är alltid med oss då vi är med dem. Och hjärtligt här signerar vi Ditta av Gudalandet, aka Ditta Retema, världens urfolkskon av Gotland, högsta överbefäl of World Indigenous Human Love Order of Gotland, överbefäl av staten Lettlands republik, högsta domare i VOT, Venetsjö urfolkstinget, VHLOCG, World Indigenous Human Love Order Court of Gotland. Vilka ni finner på loveorder.info webbsida. President av Lettlands republik, latviasrepublika.info. Som sagt, i webbarkivet. Sveriges urfolks riksbanks direktör. Staten Konungariket Sverige. Finns på webbsidan mss.lege.net/oxa. Ni når mig på telefonnumret 703-999-069. Alltså 0703-999-069. info@loveorder.info är e-postadressen. Och den andra signatören är ingen mindre än Leif av Gudalandet, aka Leif Elingsson, världens urfolkskon av Gotland, Gudalandet, högste överbefäl av World Indigenous Human Love Order of Gotland, överbefäl av staten Konungariket Sverige, högste domare, EVUT,
i World Indigenous Human Love Order Court of Gardlund med webbsida loveorder.info och Monark av Monarkin Staten Sverige med webbsida mss.lege.net. Ni når honom på telefon 038 120 350. Hans e-post är bsi.court@lege.net eller det är enklare att minnas leif@lege.net. Och så har vi 6 YouTube-kanaler av Gudalandet som heter Baltic Sea Indigenous, Indigenous Courts, IWOCG, Neo I Am, Save Humanity of Gotland, Free Latvia, Radioactive BSR. Ja, så var det med det. Då har vi läst upp dokumentet. Och vi har då utlyst det. Och med det så kan jag gratulera er alla gott folk att beslut om sanningsredogörelse om ockupation av Sverige av främmande makt. Statens återtag genom monarkin Sverige, urfolksregering av Leif av Gudalandet, Akka Leif Erlingsson, har utlysts till er. Och separationslagen av akut nödvändighet av separation av de genmodifierade smittsamma människorna från ekologiska människor är nu utlyst. Så må gudarna vara med oss för dessa lagar behövs nu för att vi ska inte bli alla genförgiftade. För CDC planerar zombie-apokalyps. Zombie-apokalyps ska starta det här året, har de publicerat ett tag. Aldrig förr har generna modifierats på människorna. Ingen av oss är redo för det som har startats av de här deep state massmördare. Men det är nu upp till oss att fort finna dem och avlägsna dem från den dolda regeringen. Att etablera en laglig regering. Och nu har vi gett er verktyget. Vi har ju inte tagit på oss det här tunga jobbet för att det här är skönt att göra. Det är verkligen jättetungt att göra det här jobbet som jag och Leif har gjort. För att ge er en chans. Ge oss alla en chans att få pålitliga härskare, synliga härskare, sådana som ni kan ringa och skriva till och få ordning etablerat. Och det är vi, Litta och Leif av Gudalandet. Nu har ni oss
Men använd de här dokumenten. Sprid dem. Etablera vår regering. Knyt avtal med oss. Förbättra våra dokument. Förbättra våra strukturer. Bygg upp dem. För nu måste vi återta allt. Nu måste vi ta Riksbanken. Nu måste vi ta Skatteverket. Nu måste vi rekonstruera hela finanssystemet. Men framför allt så måste vi få slut på förgiftningen av våra älskade folk och av våra barn. Och ni som bedriver det här massmordet och jobbar inom dödskulten. Ni måste sluta nu. Teckna avtal med oss. Det är dags nu. Vi börjar med avtalen. Var inte rädda. Vi har ingenting att rädslas. Ni har inte velat att arbeta för massmord av mänskligheten. Det är det, inte det ni föddes för. Det är inte det som gudarna skapade er för. Och även om ni kanske är redan chippade, förgiftade och så vidare. Tillbaka dra från tjänsten i dödskulten. Kom nu i vår kärleksordning. Vi finns här för er. Vi är pålitliga, kärleksfulla, kunniga och kapabla. Nu gör vi det här. Nu tar vi slottet. I Gamla stan. Snart träffar vi Karl den 16 Gustav som ger oss nycklarna. Eller hur? Ers höghet. Vi kommer skydda er också. Och hela er. Ni måste ha varit genom helsike. Jag beklagar så. Det går inte att föreställa vad folk där uppe i ledningen har gått igenom. De är ju gisslan allihopa. Gisslan i helvetet. Ja, men... Vi ses snart. I kärleksordningen. Verkställ nu. Gudalandets. Order. Må det bli så. Vi älskar er. Det gör vi verkligen. Och vår kärlek, den är ju beviset på att kärleksgudarna är med oss. Så länge vi är med dem.